Hallå, hallå. Johan Spokman Go, och du spånar helt klart Cypher vid den här punkten i Blackeberg. Så det är... Det är trevligt. Håller på... Oj! Great. Håller på med dem här. Om jag får det ens, det får vi se. Åker efter mig. Jättehög. Ja. Jag ska bara visa nu när jag går ut vad Cypher spånar. Den var riktigt hög. 1660 Cypher. Och du spånar exakt vid det här stoppet, om ni som känner igen Blackeberg. Spånar alltid här vid rondellen. Okej. Okay. Cypher. Spånar vid Blackebergsrondellen vid stoppet vid bensinmacken Circle. Ha det bra allihopa, likea gärna och ta gärna nästa video. Ha det så bra. Hejdå.